Det här är ett bildspel som ska ge bakgrund till kraven på energieffektivitet och i några steg ska försöka beskriva varifrån det kommer, vilken är utvecklingen och vilken är visionen, vart vi är på väg. Vi på EU-nivå har pratat om roadmap för energieffektivitet, så det här är då en schematisk bild av en roadmap kring kraven på energieffektivitet och vad det bottnar i. Från tidigare så hade man inga krav på energieffektivitet. Det fanns rekommendationer, men traditionellt så har vi ju ganska enkla konstruktioner. Historiskt så har det varit stockväggar och eller murverk som har varit de dominerande vägglösningarna, och övrig bjälklag i ett sånt här hus som på bilden så är kanske ganska otätt fyllning med mossa, och tätheten har ju inte varit den allra bästa. Ventilationen har väl inte varit planerad, utan det har varit otätheter som har bidragit till ventilation. Figuren till höger så är en sån här typisk schema som visar hur temperaturfördelningen i väggen, i det här fallet en stoppvägg plus någon sorts panel, och innetemperaturen, och så ser man hur det faller till en hög eller en låg utetemperatur. När vi sen kommer in på 70-talet så har vi historiskt sett en energikris som är en nyhet. Och den hänger ihop med att länderna som producerar olja börjar ställa krav på högre priser, och i motsvarande grad så blir det ju dyrare att importera bränslen, och i Finland så börjar man ju fundera på att man måste spara valuta genom att minska på inköp av råolja, och där kommer man då till det att det ska vara bra att man tätar husen, bättre isolering. Och man övergår från att ha rekommendationer för energieffektivitet i världen, så ställer man då krav. Och det här första kraven så är ungefär samma som de här rekommendationerna har varit. Och det, i många fall så är det ungefär 100 mm isolering. Och på 70-talet har man ju redan nya material, man har mineralull, och i det här fallet, i den här figuren till höger, så är det exemplifierat med att det är en betong-sandwichvägg som har 100 mm isolering. Och man ser ju då på den här kurvan att den här isoleringen bidrar väldigt mycket till att temperaturen, att hålla bort värmeförlusten, och det är den som syns i den där. Att det faller från en nästan innetemperatur på högra sidan till utetemperatur på utsidan av isoleringen. Medan betongen nästan inte isolerar någonting alls. Det byggs ju mycket på 70-talet. Det byggs också mycket på 80-talet och på 90-talet. Ja, på 90-talet byggs ju förstås inte så mycket, men totalt sett så är volymen ganska stor ändå. Och det byggs ju då enligt kraven på från 75 ungefär. Och den här bilden här till höger, den här figuren, schemat, så visar ju då hur det här u-värdeskraven har ändrat genom tiderna. Och den går ju inte så långt fram, den går ju fram till 79 eller 70-talet. Och man ser ju förstås hur det radikalt ändrar där då det här nya isoleringsmaterialen kommer och det här nya kraven kommer. Men vi har också en stor volym byggnader som har relativt ringa isolering i ytterväggarna jämfört med dagens krav i alla fall. De facto, eller faktum är då i alla fall att det är inte så stor vinst i att tilläggsisolera sådana här väldigt effektiva fyrkantiga hus på grund av att det har relativt sett liten mantelyta i förhållande till volymen. Så energivinsten är inte så jättestor i sådana här objekt som syns på bilden.
Under 80- och 90-talet händer inte så väldigt mycket med det här energieffektivitetskraven. Det kommer vissa ändringar eller åtstramningar på huvudvärdeskraven som är det enda som gäller på den tiden. Och återvinning är också en sak som kommer in. Återvinning på ventilationsluften. Ökningen i kraven i U-värdena så innebär ungefär att man går från 100 mm upp till 175 mm med normal värmeisolering, mineralull. Och likadant på övrig bjälklag, att man börjar komma upp till 200-250 mm som kravnivå för värmeisolering. Och som sagt, man inför ett krav på värmeåtervinning på nybyggnader. Det som då händer på 90-talet är att det börjar dyka upp det här klimatfrågan och det är ju en serie av konferenser där man diskuterar det här med växthusgaser och effekterna av växthusgaser, riskerna för att temperaturen höjs globalt och så vidare bortåt. Så då 2010 så kommer EU med ett direktiv. EU är relativt långt framme här, kanske speciellt också Tyskland är pådrivande kring det här, energieffektivitet och växthusgaser och sånt. Och det som ni ska märka här är det här ordet eller förkortningen EPBD som står för Energy Performance of Buildings Directive. Så det är rätt många som använder den förkortningen för att i kort eller förklara eller ange vad man stöder sig på. Så 2012 så kommer det ett direktiv som säger att man ska till 2020 ner med energiförbrukningen 20% på olika nivåer. Och det som man börjar prata om där då är nära noll byggande. Den stora förändringen som kommer, så kommer ju då 2012 när man inför det här total energikalkyl, alltså man förändrar kalkyleringsformen helt. Tidigare man räknar bara U-värden egentligen, men nu övergår man till att beräkna energiförbrukningen i byggnader och man inkluderar många olika saker. Man inkluderar ventilationen, tätheten, tappvatten, värmelaster, solinstrålning och så vidare. Men två saker är viktiga att notera här. Man får olika energiformsfaktorer. Det finns koefficienter för olja, vede och så vidare bortåt. Och det här sägs då bottna i utredningar om vad som är verkningsgraderna för de här olika energiformerna. Men det är ju samtidigt en styrning mot sådana som påverkar och producerar växthusgaser i mindre form eller mindre omfattning. Alltså ved och vedbaserade bränslen eller förnyelsebara bränslen så får ju en fördel i det här gentemot el som får en relativt dålig koefficient eller energiformsfaktor. Den andra saken som man ska notera här är att det är meningen att man ska lösa ganska mycket med installationstekniken, hustekniken. Men samtidigt är också meningen att man ska ge en valfrihet så att man kan lösa energieffektiviteten i byggnader på många olika vis. Man kan göra det med ett bra U-värde, men man kan också göra det med att använda bra värmeåtervinning till exempel, eller täthet. Och här kommer också den här frågan om övertemperaturer, solskydd och att man inte ska ha så mycket kylning. I införandet av det här så finns också en oro för fuktskador. Så på många håll så framförs att det kan bli farligt för byggnaderna det här att man börjar bygga så täta hus, täta konstruktioner och att dessa väldigt varma väggar, tak, golv också innebär att det är en förhöjd risk
för mögelbildning om det uppstår skador. Att det här tunnare konstruktionerna, inte så välisolerade konstruktionerna, också tål mera skador eller mera fuktbelastning. Medan sådana här välisolerade varma konstruktioner innebär att det får inte bli så mycket fel. Den här bilden, den här figuren, figur 4, så är vald för att indikera också det här att vi får mångskiktade konstruktioner. Att det börjar vara svårt att lösa den här väggkonstruktionen med ett enkelskikt, utan det är bra med flerskiktiga konstruktioner och kanske speciellt det där med att det är ventilerat ytterskal så att man kan, ifall det är någonting som tränger in, så kan man ventilera bort det. I samband med det här, det totalenergikalkylen införs, så något år efteråt så införs ju då också krav på byggande vid renovering och att det ska också energimässigt ske förbättringar då man söker bygglov för renoveringsprojekt. Och det är ju i renoveringarna som den stora volymen av projekt finns. Det är ju väldigt liten andel som byggs nytt, så det är ju därför det kommer det här kraven. Däremot är det svårt att åstadkomma samma energieffektivitet med en gammal byggnad utan att det blir en alltför genomgripande renovering. Vi förväntas då få nya krav som gäller träder i kraft från 2018 och i praktiken så gäller det ju projekteringen som görs redan 2017 för att man ska söka bygglov för 2018. Speciellt stora projekt så fungerar säkert på det här viset att man måste börja i tid. Det här är ju inte ännu godkända så det beror ju på hur det besluts och vad som besluts. Men det är på gång och det finns redan förslag på hur det ska vara utformat. Det kommer nya gränsvärden, speciellt för E-tal, men också energiformsfaktorerna ändrar. Däremot så håller man U-värdena på samma nivå som tidigare och förespråkar att mycket av ändringarna eller förbättringarna, skärpningarna, ska skötas genom bättre husteknik. Det här är då en bild med en futuristisk arkitektur, kanske inte har så mycket med verkligheten att göra som framtiden kommer att bli, men den är ju lite speciell ska vi säga och har då en del lösningar som den visar på. Det som nu jag vill få fram här med årtalet 2030 är ju att den här processen, den här roadmappen, vägkartan för framtiden och inom EU, så det fortfarande är på gång och samtidigt som vi funderar på att det kommer nya regler så funderar man på vad är nästa steg. Och det bereds alltså nu, det finns redan förslag på vilka skärpningar som ska komma, hur mycket man ska spara energi, effektivitet och utsläpp av växthusgaser. Det finns redan ganska mycket i Finland på förnyelsebar energi, men Finland har också ambition att utnyttja det här eller liksom dra nytta av att man har väldigt mycket, så det kommer nya skärpningar också i Finland, får vi anta. För tillfället så är det ju lågkonjunktur, så det är ganska trögt i utbyggnaden och satsningarna på energieffektivitet. Men man ser ju tecken, också inom bilindustrin så satsar man ju på ny teknik för att få ner energiförbrukningen. Så det här är väl ett steg i den framtida utvecklingen. Så den här sista bilden som jag ska kommentera lite så är ju 2050 då och egentligen en futuristisk vision för EU. Men det är ju klart att den här påverkar oss och det påverkar vårt regelverk så småningom. 2050 ligger lite över 30 år framåt, så det är ju ganska långt borta, men det är ju ändå inte så omöjligt långt borta. Det är överskådlig tid. Många av dem som jobbar idag så kommer ännu att hinna jobba med det här. Jag har den uppfattningen att det här ordet står energivende, som är tyska för den här övergången från kärnkraftverk och kolbaserad energiproduktion.
Så det finns en politisk vision eller politisk övertygelse att här måste göra någonting. Man borde åstadkomma någonting. Och den här figuren 5, så den visar ju då de där gröna staplarna hur det kan tänkas gå. Och det här gröna då visar hur det blir om man fortsätter som nu. Och det där blå anger hur förändringen blir om man går in för mindre användning av växthusgaser, eller minus 80% på växthusgaserna på 40 år. Och om man då ser på stapeln för eller byggnader, så det är ju klart att det är en mycket radikal förändring om man ser hur liten den där series 3, alltså den blå stapeln, är i förhållande till den gröna för 2030 eller 2010, det är ju lika höga. Det som finns i den här visionen är ju också att det här ska skapa innovationer och det ska skapa jobb. Och som vi väl tänker i Finland, det skapar också jobb inom energiproduktionen, alltså inom skogsbruk kanske främst. Det är också klart att det här möter på motstånd på många håll, och speciellt inom energikluster, alltså inom kraftverksindustrin kanske främst, är man starkt emot det. Inom bilindustrin så är det klart att man ser nu att det kanske kommer att ske en stor förändring inom ett antal år.